Ja, Johan Lilja heter jag, för er som inte har träffat mig, studiekamrat till Marcus. Ja, Marcus, vi är ju studiekamrater sedan långt tillbaks från KTH, närmare bestämt. Och KTH, lustigt nog, bildar ju också en akronym som beskriver dig ganska bra som person. Om vi då tar K för det första, kompetent, tänkte jag på. T, teknikorienterad, makes two of us. Och sen har vi då till slut H1, helt toppenbra kompis.